Jag heter Håkan Brock och är på väg till Simrishamns kommun. Vi ska testa lite utegym här på Skånska slätten. Nu är vi på Hammenhögs utegym och ska göra lite testrunda här. Kör vi! All träning är väl bra för människor, men utegym gör det så enkelt. Det är bara att gå dit och köra ett litet pass. Går man till ett normalt gym så kostar det först pengar och sen så kanske det är fullt ibland och det är öppettid och så ska passa och sådär. Men ett utegym kan man ju faktiskt träna till och med på natten om man har en liten ficklampa med sig. Ja, då har vi kommit till Borrby gym. Ett gym med mest träutrustning. Dags att testa. Båda två är helt okej. Det är lite kul att variera sig, köra nya grejer och testa helt annorlunda. Det är väl ganska lika i klass skulle jag säga. Kanske en liten boxningssäck som hänger någonstans där man kan få pulsen lite slag. Det har ju inte så mycket med att göra att man ska bli en bra teknisk boxare, utan det är mer man jobbar sig trött. Det är bra pulshöjare. Österlen bodde jag ju på en gång på 70-talet. Så de här vägarna är lite bekanta för mig. Även om det är 50 år sedan snart. Ja, Österlen är ett fantastiskt fint område. Ja, här har vi ett litet mindre gym. Men det är fantastiskt bra att köra en liten break här när man är ute och springer eller promenerar. Så kan man köra ett par övningar här. Kanske köra 4-5 olika övningar och så 10 repetitioner på varje. Och sen går man vidare till nästa gym. Träning är viktigt hela livet. Som nu är jag 61 år och har liksom aldrig slutat att träna. Utan det gäller bara att hålla kvar vid det så länge man kan och orkar. Det ska du med göra.